Om jag fick en pistol mot tidningen och någon säger du får bara välja ett enda nyckeltal. Ja, då skulle jag välja EV EBIT. Ja, först är det ju ett ganska konstigt scenario varför någon skulle tvinga mig bara att bara välja ett nyckeltal. Men om så vore fallet, då är det EV EBIT som faktiskt tar hem förstaplatsen och det är precis varför den får förstaplatsen som det här klippet kommer att handla om. Och EV EBIT, först och främst, kanske den enklaste förklaringen. Tänk dig pe talet fast en förbättring. För det är typ vad p ebit är. P p talet det sätter ju priset i förhållande till vinsten. Men det finns många problem med det där. För det första är priset, eller egentligen bara då aktiekursen, en spegling av vad marknaden tror på priset just nu och det tar inte hänsyn till skulderna i bolaget. Därav EV, om vi kommer in på det där. Och sen vinst per aktie, olika branscher, olika sektorer och så vidare kan ha olika skatter och man kan jobba lite med bokföringen vilket gör att vinsten på sista raden är kanske inte alltid det bästa att jämföra. Så därav varför EBIT. Vi kollar lite längre upp i resultaträkningen. Så då har du en bild av varför jag gillar EV EBIT, för det är kort och gott en förbättring. Innan jag förklarar lite mer, en naturlig fråga blir ju då... Jaha, men om det här är en förbättring av P tal varför kollar inte alla på EV EBIT? Och det är en ganska bra fråga. Jag har inget exakt svar varför. Mycket kan väl säkert ha att göra med historia. P tal har varit populärt länge, många känner till det. Det blir lättare att referera till det. Och sen även om det är, har sina brister, så är man bara konsekvent och jämför alla bolag med samma brister så funkar det ju ändå. Och sen i slutändan, det finns egentligen inte ett enda nyckeltal som bara fungerar när man ska analysera aktier, utan du måste använda fler. Men det här är ett bra sätt att värdera just vinsten eller resultaträkningen om man så vill. Om vi hoppar in då på ev ebit, vad är det som är så bra med det? Vi börjar med EV, det står för Enterprise Value. Och på svenska så skulle det vara då egentligen hela bolagsvärdet. Och det man mäter är börskursen, eller marknadsvärdet på börsen, alltså pris per aktie gånger antal aktier. Börsvärdet. Men, och det här är ju P i P-tal. Skillnaden här nu är att man tar i beaktande nettoskuldsättningen. Och det är det här som gör det till väldigt intressant. Nettoskuldsättningen, ja det är ju kort och gott, hur mycket skulder har ett bolag minus hur mycket cash? Har de en miljon skuld och en halv miljon i cash, ja då är ju nettoskulden en halv miljon bara. Har du en miljon i skuld och en miljon i likvida medel, ja, då är det ju noll i nettoskuld. Men P talet och likt EV-EBIT, ja, den övre delen i den här beräkningen, alltså P eller EV, ju större det är och ju mindre vinsten, alltså dyrare, alltså högre P tal alltså högre EV-EBIT. Så ju högre nettoskuldsättning ju dyrare kommer ett bolag framstå. Och det är ju rimligt, för bolaget har massa skuld som de har tagit för att försöka förädla sin verksamhet. Skuld kostar pengar. Det är därför det är ganska bra att ha med det här i sin analys. Ju mindre skuld ett bolag har ju mindre kommer den här övre delen bli och därmed billigare kommer det framstå. Så det är den övre delen, EV, Enterprise Value. Sen om vi kollar på EBIT, och det här är på engelska Earnings before interest and taxations. På svenska så skulle vi kalla det för rörelseresultat. I P talet så kollar du på vinsten sista raden. Men här kollar vi ett snäpp längre upp, alltså rörelseresultatet. Vinsten före eh, interest, alltså räntor och eh, taxations. Varför man kollar på det där? är Det för att som sagt man kan jobba lite med bokföring, man kan periodisera vissa eh, kostnader och så vidare och så vidare. Res rörelseresultatet blir lite mer stabilt över tiden. Och eh, det går lätt och jämföra mot olika länder och, och lite sådär. Så att, eh, man kan också kolla längre upp om man vill. Eh, då skulle det ju vara ebitda. Och då blir det egentligen bruttoresultatet på svenska. Bruttorörelseresultat. Jag tycker att rörelseresultatet är mer lämpat för då har du ändå med alla typer av kostnader som ett bolag behöver i samband med försäljning och så vidare. Så att, jag gillar ändå ebit mer än att ta ebitDA, alltså lite längre upp. Det här blir supertekniskt men eh, så häng med annars får du bara spela om bandet en gång till. Så här har vi nyckeltalet EV EBIT. Du kollar eh, Enterprise Value i relation till rörelseresultatet. Precis som P E-talet, ju lägre teoretiskt sett billigare ju högre teoretiskt sett dyrare. Sen är ju det här teoretiskt, i praktiken så kommer det ju variera beroende från bransch till bransch. En del branscher är mer lönsamma och därmed kan man behöva acceptera högre PE eller EV-EBIT-tal. Jag vill ändå att du ska ha med dig det lite i bakgrunden, att man kan inte säga att 15, under 15 är alltid billigt. Utan är klart att lägre är att föredra, men man får vara lite ödmjuk för att olika branscher har olika förutsättningar, kort och gott. Om vi ska kolla lite i praktiken då, hur kan vi nyttja det här? Vi börjar med HM, jag tycker att det funkar ganska bra som exempel. Vi har den grå, eller de gråa staplarna, där har du P talet i HM. Och sen de här frostblåa, så har du EV-EBIT. Kort och gott så funkar det ju på ganska liknande sätt. För du mäter ju nästan samma sak, men den är en liten förfining. Så om HM hade ett P -tal, eller har ett p tal på kring 26 så är ev ebit strax lägre. För H&M har just en ganska låg nettoskuldsättning och vi kollar lite högre upp i resultaträkningen. Men annars så, du ser ju att de har relativt eh, liknande utveckling över tiden. Men, men det framstår som något, något mer attraktivt när man faktiskt tar i beaktande skuldsättningen. Sen, eh, vissa lägen där faktiskt ev ebit kan hjälpa dig. Jag tänkte att vi ska kika på Telia som ett exempel. Du har samma här, de eh, gråa staplarna i P talet och de frostblåa har du ev ebit. Telia, alla känner till vad de sysslar med. De senaste åren har det varit lite skakigt. Vi har hört talas om mutskandaler och det har varit en del faktiska boter som har drabbat Telia. De har ju fått betala en dollarbot och så vidare. Det här har gjort att vinsten har varit lite slagig. Men tar du och kollar lite högre upp i resultaträkningen, alltså rörelseresultatet, så har vi haft en mycket jämnare utveckling på EV-EBIT-nyckeltalet. Det här gör det ju faktiskt lättare att konsekvent analysera och se hur ser trenden ut i bolaget. Pekar pilarna uppåt eller nedåt? Och här har det ju successivt blivit lite, lite dyrare. Alltså aktiepriset har eh, i relation till rörelseresultatet ökat och det är ju att det blir dyrare kort och gott. Men det har varit mycket enklare eh, att jämföra historien i och med att vi inte har fått sådana här slagiga utfall som P-talet faktiskt har gjort. Och ytterligare ett, ett exempel är när man då kan faktiskt se effekten av skuldsättning. Här tänkte jag att vi ska kika på Attendo, vårdbolaget. Då har vi här uppe P -tal och p talet är nere kring 10 någonstans så det framstår som väldigt attraktivt. Delvis har ju det skett på grund av att aktiekursen faktiskt har gått ner. P talet är ju inte svårare än att om aktiepriset går ner, vinsten står still, ja, då framstår det ju som billigare. Men alla investerare vet ju att man bör kanske ställa sig frågan varför går aktien ner? Finns det någon fundamental anledning som gör att det kan fortsätta också? Och här ser vi ju att visst p-talet har blivit billigare, men ev-ebit har faktiskt blivit dyrare. Och varför är fallet? Jo, för att skuldsättningen har ökat. Så dels ser vi rörelseresultatet har minskat något, och vi ser att skuldsättningen framförallt har ökat. Så här skulle man undvika att gå in i en sån här enklare form av value trap. Alltså du lyckas snappa upp att skulden, har ja, ökat och det vet vi på lång sikt, skuld kostar pengar och det kan ju faktiskt drabba bolaget negativt. Sen har Attendo, äh, varit låg lönsamhet i vissa marknader och har behövt slåss med det där också. Och det är det vi kan se lite i vinsten. EV-EBIT, inte ett perfekt nyckeltal, det finns inga sådana. Du kan inte bara använda ett när du analyserar. Men när du vill kolla vad är priset på det här i förhållande till hur de presterar så tycker jag att EV-EBIT är betydligt mycket bättre än just P -talet. Jag säger inte att p talet är det absolut sämsta och det inte går att använda utan det funkar. Är man konsekvent och har samma brist i all del av sin analys så funkar det ju. Men varför ha brist när man kan vässa det lite? Så EV-EBIT. Sen är jag lite nyfiken på vad är din tanke om just EV-EBIT? Det är säkert någon där ute som har en åsikt att ev EBD är bättre. Eller EV-EBT, -E alltså du kollar på vinsten ändå. Dela gärna med dig i kommentarsfältet nedan. Få igång diskussionerna lite, då lär vi oss tillsammans och blir lite bättre aktieinvesterare. Jag säger lycka till med dina ev-ebit-analyser. Vi hörs framöver.